Hej och välkommen tillbaka till en ny video. I den här videon tänkte jag skulle prata om tiden mellan den 15 december då man meddelade att Estonia skulle täckas över och gradfrid råda och fram tills dess att man avbröt arbetet under 1996. Och som vanligt glöm inte att prenumerera på kanalen för att inte missa flera av mina videor om Estonia. Som sagt, den 15 december 1994 så lämnar regeringen sitt beslut om att Estonia ska täckas över och att inga åtgärder ska vidtas för att bärga omkomna eller fartyget. Den svenska regeringens beslut är att passagerarfärjan MS Estonia med de omkomna ska förbli i havet. Platsen där MS Estonia förliste ska betraktas som en gravplats. För att säkerställa att gravfriden respekteras ska fartyget täckas över och särskilda åtgärder vidtas för att ge gravplatsen ett rättsligt skydd. Så den 16 januari 1995 så kommer Sverige, Estland och Finland överens om att införa en nationell lagstiftning om att det ska vara brottsligt att dyka eller liknande vid vraket. Och man kommer även överens om en internationell överenskommelse. Den 2 februari 1995 så lämnar Sjöfartsverket en rapport till regeringen där man har gett 3 förslag på hur man ska täcka över vraket. Bland annat så tar man upp möjligheten att täcka över vraket med någon form av nät, men man anser inte att det skulle vara en bra idé. Det skulle kunna utgöra en risk för eventuella dykare som bryter mot dykförbudet och ändå skulle dyka då vid vraket. Det skulle finnas en viss risk att de skulle kunna fastna i det här nätet och drunkna. Så det ville man inte. Så man hade även ett annat förslag för det här med övertäckning och det var att man skulle gräva ut botten runt fartyget så att det skulle sjunka ner. Och sen skulle man då täcka över det med de massorna man hade grävt bort då. Men med den metoden skulle det vara ganska stor risk att fartyget skulle förstöras och det ville man undvika. Man diskuterade även möjligheten att först täcka vraket med en ganska kraftig fiberduk och sedan hälla på grus och sand och sedan lägga på ännu mera fiberduk och hälla på stenkross och liknande för att skydda det från intrång. Men även det innebar en risk att fartyget skulle kunna skadas och det ville man ju undvika. Och det Sjöfartsverket till sist rekommenderar är en så kallad skalkonstruktion och det var den som beslutade sen också då. Och kortfattat så innebär det att vraket skulle täckas med en typ av betongmattor då. Och den 20 februari 1995 så skickas ett fax till ambassadören i Estland. I det faxet så informeras den estniska regeringen om vad som är görningen, om beslutet om övertäckningen och man ville då se till att det skulle ske i fullt samförstånd med Estland då eftersom fartyget var estniskt. Och det skedde ju i samförstånd. Och den 23 februari 1995 så undertecknas den här internationella överenskommelsen som man pratade om tidigare. Den 9 mars 1995 så är det en hearing om lagstiftningen om gravfriden vid Estonia. Och det var ganska många som deltog på den hearingen. Bland annat så var det Justitiedepartementet, UD, Kommunikationsdepartementet, Svea hovrätt, Stockholms tingsrätt, Riksåklagaren, Sveriges advokatsamfund, Kustbevakningen, Sjöfartsverket, Försvarsmakten och Svenska kyrkan. Så det är väldigt många som var inblandade och skulle få säga sitt då om vad de ansåg om den här lagen då som man hade för avsikt att införa. Och att det blev en hearing berodde på att ärendet om gravfrid var brådskande. Man ville ju få till stånd den så att man skulle kunna skydda vraket. Och regeringen ville ju ha reaktioner då på förslaget från de som deltog då. Man skickade inte ut förslaget på remiss utan att de svaren som man fick på den här hearingen då skulle ha remisskaraktär. Anledningen till att man inte skickade ut det här på remiss tänker jag mig är att det här var en lag som inte skulle drabba eller få konsekvenser för gemene man. Och på estoniasamlingen.se så finns det ett dokument med en utskrift från den här hearingen och då kan man se vad alla de här som deltog sa. Man kan läsa om de hade deras synpunkter och så vidare. Det är ett intressant dokument så jag tycker att du ska läsa. Den 16 mars 1995 så inhämtar regeringen lagrådets yttrande om Estonia-lagen och lagrådet är en så kallad remissinstans och det är ju ingenting som framkommer där som förhindrar lagen då. Och i januari 1996 så tecknade Sjöfartsverket ett avtal med ett internationellt konsortium om att påbörja övertäckningen. Johan Fransson på Sjöfartsverket var ansvarig för upphandlingen och upphandlingen pågick då under hela 1995. Och arbetet skulle utföras
i 6 steg då. Det första steget skulle vara att förstärka botten då i form av stensträngar. Andra steget var täckning av havsbotten med geotextil. Steg 3, anläggande av tryckbankar av sand på ett större område runt vraket. Steg 4 var anbringande av madrasser av stålvajer och betongelement över vraket. Steg 5 var förankring av madrasserna med stenmassor. Och steg 6 var vissa ytterligare förstärkningsarbeten vid vraket. Men som vi vet så var det ju inte alla som var positiva till den här övertäckningen, och i april 1996 så lämnar German Group of Experts synpunkter på övertäckningen. De är ju emot den och de tycker att det finns mer att utreda, och i sitt fack så bifogar de en lista på skäl som de tycker då ska förhindra en övertäckning, och skälen lät så här. Det första som de säger då är att JAIC inte har lämnat sin rapport, och det hade de ju inte 1996. De menar också att JAIC har bortsett från viktiga bevis som för alltid skulle förstöras om vraket täcktes över. Och som punkt 3 skriver att bildäcket har inte undersökts, och gör man det skulle man kunna bevisa eller motbevisa teorier om lastbilar med kobolt lastad eller annat då. Och som sista punkt, eller som sista skäl då, anger de att Meyervarvet och Bureau Veritas, det klassningssällskap som godkände Estonia, de stod under hot om stämning, och det kanske skulle behövas ytterligare bevis från vraket i en eventuell rättegång, så att därför ville de inte att man skulle täcka över vraket. Den 19 juni så ger regeringen Sjöfartsverket i uppdrag att avbryta övertäckningen av Estonia. Och så här lät det på presskonferensen den 19 juni 1996. Jag har bara klippt ut några små delar, men hela presskonferensen finns att se på estoniasamlingen.se. Regeringen har just nu fattat beslut att ge Sjöfartsverket i uppdrag att avbryta arbetet med övertäckningen utav Estonia. Sjöfartsverket kommer också att få ett förnyat uppdrag att ha hand om bevakning av platsen för MS Estonias förlisning. Vad är det som har fått er att ändra er här? En viktig utgångspunkt som inte gällde den 15 december 1994, det är naturligtvis att haverikommissionen inte är klar med sin rapport. Och de skriver att Sjöfartsverket ska fortsätta ha hand om bevakningen av vraket. Och skälen för att avbryta övertäckningen var enligt regeringsbeslutet att när fartyget är övertäckt är det omöjligt att utreda olycksorsaken. 1996 så hade JAIC inte lagt fram sin slutrapport. Och möjligheterna till vidare utredning bör inte undanröjas innan slutrapporten är klar. Vi vet ju också, som jag sa tidigare, beslutet har ju kritiserats på många håll. Anhöriga hade ju kritiserat det här beslutet hårt, vilket jag kan förstå. Arbetet med övertäckningen skulle senast avslutas när tryckbankarna med eventuella förstärkningar hade färdigställts, och arbetet skulle kunna återupptas vid en senare tidpunkt som regeringen bestämmer. Så det var ju stora dragprocessen från det att beslut om övertäckning togs till dess att det avbröts, och all den här infon kommer från dokument på Estonia-samlingen som alla har tillgång till då. Så det var det jag tänkte skulle prata om i den här videon. Tack för att du har tittat, och så hörs vi i nästa video. Ha det så gott. Hej då!